Nej men hejsan och välkomna till I Just Want To Be Cools uppesittarkväll. En kväll fylld av julestämning. Men framförallt juletävlingar mellan Emil och Viktor. Idag ska vi nämligen ta reda på vem av Emil och Viktor som är den största av julegossar. Vi ska ha väldigt roligt ihop. Men innan vi drar igång så måste jag såklart tända juleljuset som traditionen hör till. Och just det, glöm inte att gilla och prenumerera. Nu drar vi igång. Välkomna Emil och Viktor till årets uppesittarkväll. Och idag är en väldigt speciell dag. För idag ska vi utse vem av er två som är den största julegossen och tar hem priset som är denna julepokal. Oh, wow. Så det är vi här och vi ska alltså vara den största. Vem som är störst gosse? Den största julegossen. Just nu är ni väldigt, väldigt små gossar. Men jag tror att ni klarar av att vara stora julegossar. Precis som jag. Du är också en stor julegosse. Ja, jag har ju blivit nästan en julevuxen. Man skulle kunna kalla mig för julepappan. Gör det förresten, kalla mig för julepappan. Nej, jag kommer inte säga julepappan. Jo, men jag är ändå lite intrigued av att kalla Joel för julepappan. Juledadyn. Han är lite Father Christmas. Ja, precis. Father. Daddy Christmas. Daddy Christmas, där har vi det. Emil, ja? Vad känner du inför denna uppesittarkväll? Men jag känner mig spänd, taggad, glad över att få vara här. Pokalen är väldigt lik Chicken Horse Race-pokalen. Så det är jag också extra taggad på. Ja. Men jag är spänd på att verkligen göra allt för att bli den stora julegossen. Okej, okay, ja. När du hör Emil säga det här, Viktor, vad känner du då? Jag tycker det är trist så här, att vi ska börja kämpa mot varandra. Julen handlar ju om att vara kompisar, gemenskapen. Men när Emil säger sådär, så då vill jag ju krossa dem. Men tror du inte också att vi kan hitta en gemenskap nej, i denna uppesittarkväll? Nej, det här, nu ska jag vinna. Du ska vinna? Kosta vad det kostar. Julen har ju ändå alltid varit en tävling. Under hela året så tävlar man ju om att vara en så snäll pojke som möjligt. En snäll gosse, ja, kanske som möjligt. No. För att få de bästa klapparna. Av juledadyn. Precis. Pappa. Kalla mig för pappa. Nu är det ju liksom, nu får vi se resultatet. Vem av oss har varit bäst i den här stora tävlingen? Absolut, som ska ske. Absolut. Nu är det slutsnackat och jag tycker faktiskt att vi börjar med kvällen. Kvällen kommer att erbjuda skratt, gråt, en del gäster, men framför allt tävlingar. Och nu är det dags för den första. Det där är vår kamera, Joel. Tävlingen. Så. Ja, det är jättelätt, det är jättelätt. Är det? Ja. Finns det en sak som gynnar julefriden allra mest är det tillit. Och det vi ska göra nu, det är en tävling som går ut på just det, tillit. En tävling som handlar om ljuger du eller ljuger du inte? I en tävling jag valt att kalla The Gift of Lies. Ni kommer få titta i klappen, se vad som är i och sen berätta för den andra. Och antingen ljuga eller inte ljuga. Och se upp till den andra och avslöja lögnen eller sanningen. Nu kör vi The Clap of Lies. Lögnernas klapp kanske. Jag gick igenom ett ganska långt gediget researcharbete och jag kom fram till att det blir coolare om vi säger det på engelska. Mhm. Vem är det som bestämmer nu då? Ja, det är fortfarande jag, Emil. Bara för att du har pappa-fåtöljen betyder inte du att du är julepappa. Men jag kanske är next in line. Det kanske är lite succession. Det är mycket möjligt, Emil. Det kommer den här uppesittarkvällen att avgöra. Jag är Kendall. Nu är det dags, Emil. Ljug
eller inte ljug? Det är frågan. Okej, får jag titta i paketet nu? Varsågod. Okej. Ja. Här har vi ett mycket... Men du måste se dina ögon. Ja, du ska se reflektionen i dina ögon om ja, det är sant eller inte. Ja. Inget men fuskande här. Vi måste kunna se ifall han har sina lögn, ifall han får de lögnaktiga ögonen. Okej. Okay. Eller ifall han pratar sanning. Okej. Okay. Här har vi en julebock som stegrar över en liten hög med pengar. En julbock som stegrar över en liten hög med pengar. Ja, precis. Och det får inte vara så att du ändrar bara en detalj. Så det är en julbock som stegrar över typ en apelsin egentligen. Så du bara ändrar en sak. Hur är reglerna? Nej, antingen säger man exakt det är, ja. Eller helt olikt. Ja, det måste vara exakt också. Mm. Vad är det för färg på julbocken? Det är hö. Alltså ja. Den är sån, ja, sånt. Har den tvärra lite... band här och där. Den har en liten band runt halsen, ett rött band. Hur har man fått den här stegra? De har en liten, alltså det är som ett plast kassettband som den står utan. Står på ett kassettband. Ett genomskinligt kassettband som jag då antar är där för att det ska vara inte på riktigt. Så det kan ju lika gärna julbocken stå på ett kassettband framför några sedlar. Ja, så kan det också. Du sa ju inte exakt som det var. Nej, men det var ju genomskinligt. Okej, så... jag tror att du tar sanning. Du tror att jag tar sanning? Ja. Du låser in ditt svar. Du väljer att öppna paketet. Jag öppnar det. Det är dags att öppna The Gift of Lies och se om Emil talat sanning eller osanning. Vad det här är Martin Bocke. Martin Bocke. Yes! Emil! Vad är det som händer här? Vad är det som händer med mig här? Det är Tor som dödar dig. Men gör han med mig? Ja, var det det som var? Jag trodde han skulle hjälpa mig. Jag plockade upp han som en bebis. Jag fick förklarat för mig att nej, alltså, han dödar Victor. Ja, jag trodde det var så här, här är ett litet oskyldigt barn. Jag håller med, det är lite otydligt. Det är inte jag som har anordnat The Gifts in The Gift of Lies. Det är väldigt mycket tjafs här. Det viktiga är att jag fick poäng. Ja. Helt rätt, Emil. Vet du vad? Jag kommer också ljuga i så fall. Ja, men Victor, nu berättar du. Jag trodde vi skulle vara så här gemenskap och inte ljuga för andra. Om du hade sagt, det är liksom inte så här... Ja, du vinner om man betalar sanning. Det handlar ju om att du kan lista ut om han ljuger eller inte, om du hade sagt att han ljuger. Jag tror man skulle säga, ja, det är sant. Emil har ett poäng och vi går vidare i The Gift of Lies. Han ljuger. Jaha, det var inte det. Du sa ju att du skulle ljuga. Det var inte, nej, jag sa ju, ja. Okej, okay. Victor, kommer du ljuga eller kommer du inte ljuga? Jag får se vad det är i och beroende på... det. Så får jag se. Det är en bra taktik faktiskt, Victor. Det är en bra taktik. Emil, hur kommer du försöka lista ut om Victor ljuger eller inte? Han ljuger. Han ljuger alltid. Okay. Han är en jävla lögnare. Victor, varsågod och titta. Och varsågod och säg. Jag ser inte dina ögon, Victor. Får jag se när du tittar in i den? Har du ingen reaktion på det som är inne på det? I den här rundan så vet inte jag heller vad det är faktiskt. Vi gjorde det så. De tyckte det här är en hyllning till en snögubbe. En snögubbe. Han kikar fram liksom, men han är på en påse. Liksom. Han kikar fram och han är glad för vad som är i påsen. Och det är popcorn där i. För han ser det. Inte, han ser som inte det i påsen, men det har ramlat ut. Jag har ut popcorn framför påsen. Men vänta, det är en snögubbe som är i eller är han i eller på en påse? Han är på påsen liksom. Vad för sorts påse? Det är omöjligt, jag har ju inte rört det. Men det ser ut som att det är någon form av kartong. Kartongpåse. En kartongpåse. Tung kartong. Alltså en papppåse? Ja, ja, just det. En liten. Då får jag jämföra mig. Typ en sån som man lägger bröd i på Hemköp när man går till Hemköpsbuffé. Nej, men det kanske en sån som man... Ifall man är en liten gottegris och har godis i. Är den här ritad själv av någon? Eller är det liksom tryckt? Det är tryck på den. Okej. Okay. Fast det är säkert någon som ritade från början kanske. Jag tror att Victor talar sanning. Jag får
får vi se. Låser du in det, Emil? Jag slår in mitt svar. Och det är en stor drake. Och jag lägger det under graden. Och det är en stor drake överallt. Överallt? Nu ändrar du ju. Fel. Fel, det var ju en drake också. Helt rätt. Helt rätt. Emil får ytterligare ett poäng. Men jag sa inte, alltså, det är inte en snögubbe på, det är en tryckt på kartongen. Det var inte sant. Ja, men han kan inte ändra nu. Jag hade ju rätt. Ja, Emil, du. Vadå rätt? Det var ju, jag var jätte. Alltså, om jag hade rätt på grund av att det luktar väldigt mycket popcorn här inne, det tänker jag inte säga. Men det finns en viss popcornslukt som kom när paketet ställs fram. Emil börjar ju springa ifrån dig, Viktor. Så nu är det dags för dig att ta i kapp. Nu är det dags för den tredje klappen i The Gift of Lies. Emil. Jag vill bara säga så här innan vi vänder det här paketet. Om jag sätter den här, då har jag vunnit, eller hur? Då får jag ta hem pokalen. Du har vunnit den här tävlingen. Ja, men det betyder att jag får lite av pokalen. Men man får ju hela pokalen eller inget av pokalen. Men det är flera tävlingar kvar. Kan jag välja att ta botten av pokalen och stanna där och gå hem? Nej, nej, kör nu Emil, kör. Åh jäklar! Det är julebjörnen! Det är julebjörnen, den är här! Jag trodde inte den skulle komma hit! Jäklar! Julebjörn, du får inte komma in här! Jo, kom in julebjörnen! Stick julebjörnen! Stick, vad säger du? Nej men, vadå? Det är julebjörnen! Det är inte som att det är julebjörnens uppesittarkväll, det är min, Joels uppesittarkväll! Den har ju färdats, är det från Schweiz, Joel? Julebjörn, du får gå härifrån nu! Jo! Nej, kom in julebjörn! Ja men, alltså julebjörn, det är ett djur! Den kommer ju löpa amok här inne och förstöra alla djur en gång i tiden! Det är ju en grislig björn, för fan! Nej, det är ingen grislig björn, Joel! Har du sett den? Det är en julebjörn! Har du sett den? Det är en julebjörn! Du kommer vara Leo! Om en månad kommer det vara en grislig björn, men nu är det en julebjörn! Tryck magen mot sönstret! Där har vi fan djurtröja på sig! Ja, det är inte en grislig björn! Det betyder inte att det är en julebjörn! Det är en livsfarlig! Gå, julebjörn! Gå! Has! Hur tankar du? Has, julebjörn! Jag sätter på sig tröja! Så! Det var nära. Gör din, vad håller vi på med? Det är den grejen. Typ. Just det. Ja, men då kollar jag vad som är i paketet då. Ja, kolla vad som är i paketet. Okej, spännande. Ja, för lögn. Ja, det är ju... Okej, Viktor låst in. Har du låst in? Är det ditt final svar? Att det var en lögn? Eller vill du att han ska berätta mer? Det är helt upp till dig. Så länge det är en latter i nu, där det står... så kommer jag rätt. Ja. Men det känns ju som att det är det. Det känns som att det är det. Det kan inte bara vara en lapper så. Det kommer det inte att vara. Eller vem vet? För han skrattar nu så det känns som att sådär. Men alltså jag har inte ens sagt någonting. Victor, det är helt upp till dig om du vill fortsätta eller inte. Men vi tar med blabbat svar. Men vad är det han låser in det? Vad är det jag har sagt att det är där inne? Men det var inte det. Jag har inte ens börjat förklara vad som är i där. Får jag vända, ifall jag säger lugn nu får jag vända den då? Nej, för jag har inte sagt någonting. Låt Emil förklara. Okej då, men då får jag ta tillbaka min lögn i så fall. Absolut. Ja. Okej. Det jag ser framför mig är tre stycken kaffekoppar med alla, som alla har var sin tennisboll i sig. Och det är det du ser. God jul, säger jag. Grattis. Viktor? Alltså, det känns ju som en så absurd sak att komma på. Är det lögn? Eller är det sanning? Vad är det för typ av koppar? Kaffekoppar. Men hur ser de ut? Klassiska, alltså... Jag skulle säga att det är en standard liten kaffekopp, liksom. De är vita, porslin. Är det, hur ser tennisbollen ut i kaffekoppen? Alltså är den i eller är de verkligen alltså, de är inte helt nedtryckta, de sticker upp lite grann. Jag skulle säga att exakt halva. Exakt halva? Ja, faktiskt. Okej, nu sa han exakt halva. Nu får vi mäta sen. Men det beror ju på om det är sanning eller inte. Ja, alltså, jo, jag kom på det. Ja. Alltså om du har sanning behöver ju inte liksom... Får jag känna? Nej, det får han inte. Nej,
bort de där äckliga tassarna. Men det, vad fan, hur ska jag veta? Hur ska jag veta? Ja, det är upp till, det måste ju, du känner ju Emil, han är ju din bror. Men, du måste ju kunna analysera hans prat. Okej, så här. Ifall Laura blundar får jag lukta på det. För Emil känner lukta av vet, popcorn nu. Alltså du får lukta på det från det här. Nej, inte så där nära. Du har ju spelat tennis. Du borde ju kunna känna den klassiska tennisdoften. Men jag tror att det är sanning då. Låser du in det där svaret? Ja. Viktor har låst in svaret. Han säger att det är sanning. Har du slagit in det? Här är mitt svar. Den är i det här paketet. Viktor, varsågod och vänd på klappen. Kom igen. Ja! Nej! Ja! Yes! Fan också! Det betyder att rundan fortsätter. 2-1 till Emil. Ja, det är banan i en bok. Va? Det är en banan i en bok. Ja. Ät bananen, Victor. Du kan ju sticka in huvudet då. Ät den. Okej, jag tror han ljuger. Han har aldrig varit så nära en banan i verkligheten. Han hatar dem. Han kan inte ens tåla lukten av dem. Emil? Ja? Ljuger Victor eller talar han sanning? Han var för snabb också. Nej! Jag hade inte låst in! Det är fusk! Ja! Viktor fick ett poäng! Ät bananen, Viktor. Nej, varför ska jag... Ät bananen. Måste jag det? Alltså... Jag ger den här bananen till dig som en julklapp. Jag vill inte ha den. Ta inte emot den. Okej, då läs boken då. Mm. Vad är det för bok förresten? Nej, men oj. Skurkarna skurk. Vår bok. Den perfekta julklappen kanske. Om det är någon där ute som inte har köpt någon julklappen till någon så finns det fortfarande några dagar kvar. Och vad passar bättre till att läsa en bok än att äta en banan? Jag vet vad, jag ger den här till julbjörnen. Nej. Jag har lite svårt att faktiskt sätta ett poäng eller inte här. Fuskade jag. Jag funderar. Men du sa ju. Det står 1-2 till Emil alltså. Ja, 1-2 till Emil, ja. Mm. Ah, Viktor får poäng, så blir det en avgörande omgång. Nu kör vi! Uppesittarkväll! Uppesittarkväll, det är nice! Vi har det nice! Ah, den var fan hård. Brr. Vad fan är det här? Brr. Varför sitter du där nu? Ho, ho, ho. Julepappan är tillbaka på sin rättmätige plats. Nu ska ni båda få gissa om jag talar sanning eller syndens osanning. Vadå? Du blev så sugen på att själv köra. Ja, jag vill också vara bi. Okay. Jag vill också vara bi. Men vadå, om vi säger rätt nu, får du poäng då? Det står ju lika mellan oss. Ja. Vi får se vad som händer. Vi får se vad som händer. Ja eller nej. Så, va? Jag hör ju någonting, att det liksom klirrar där inne. Okej. Okay. Vad är det? Vrid upp ordentligt nu så kamerorna ser. Var inte blyg. Jaha, det klirrar väldigt mycket. Du måste säga någonting som klirrar. Ja, säg om han inte säger något som klirrar, då ljuger han. Exakt, det fanns en bok nu. Ja. Vad är det för? Är den opassande? Det är ju... Är det ogibligt? Ja, nej, men det är ju någonting som julepappan gillar väldigt mycket. Alkohol? Mm, ja, men jo, men alltså, man kan ju ha alkohol i det. Glögg? Nej, det är en flaska. Tom dock, men jag tror man kan ha lite vad man vill i flaskan. Det är bara en flaska? Mm, det är en flaska en med flaska. En kork i. Nej, men den slår ju mot någonting. Ja. Jag hör ju att de slår det mot varandra. Det är en grej här inne. Men den kan inte klirra av sig jag själv. Jag vet inte hur det funkar. Ja, då ljuger du. Då ljuger du. Det är en sak. Men jag hör ju att den klirrar. Emil! Ja, men jag vet inte hur det går till! Ja, men... Jaha, vänta! Okej! Okay. Vadå? Du kan inte ändra nu ju! Ja, men jag såg inte! Okej, men då lås... Ja, men du har ju sagt inte biten. Nej, men då ljög han ju. Det ligger... Det här kan inte räknas mer in. Men jag såg inte! Det är ju svårt att se! Det ligger en glaskula i flaskan.
Jag såg inte det, ärligt talat. Men det här kan inte räknas in i det. För att han kan inte ändra in efter vi har låst in. Det är en glasflaska med inte. En kork och det ligger en glaskula i flaskan. Jag tror fortfarande att... Jag är så här signing nu. Bara... Det är en sak, Emil. Men han eller två ju. Blir det väl med glaskulan? Det är ett årrörad ljud. Men vi får se. Du säger falskt och jag säger sant. Men nu vill jag ju ändra till sant. För att han la ju sant, till. Sant, falskt. Alltså, måste jag ändra då? Ja, fast jag kanske fortfarande vill ha lögn. Vi har en falskt och en. Det är lite som gamla betygssystemet. Men varför, det är som så får jag bara okay. Ta resten. Sant alltså och falskt. Ja. Nu låser vi in det, eller? Jag vet inte. Jag får se vad det är. Sen får vi se sen. Alltså den här vi har två, en falskt och en sant att det är Christmas. Jag vill bara säga en sak till dig. Ja. Julen är förstörd. Men vad fan, tänk om du vinner. Julen är förstörd. Emil, det spelar ingen roll om jag vinner. Det här har inte varit kul för mig. Emil, uppesittarkvällen har så mycket mer att göra med julen än att ha kul. Alltså det är så mycket mer än bara kul med uppesittarkvällen. Ja, du sa att det skulle bli gråt. Det skulle bli tårar. Ja, det skulle nu bli är de riktigt nära, de är inte här än. De är nära. Emil låser in. Det finns två stycken valmöjligheter här och ni får ta en av dem. Jag det finns inte, en vad är det du har sagt Eberg? En glasflaska med en glaskula i. Och en kork. Ja. Eller? Ja, precis. Ja, men vänd nu. Jag har sant, Emil har falskt. Vänd. Det är dags att vända och förstöra julen för en av pojkarna. Men också... Gossarna, HFB. Förstöra julen för en av gossarna, helt rätt. Men också kanske... Göra julen för en av dem. Ja! Nej! Jag var tvungen att säga något med glas för att... Men jag såg faktiskt inte diamant. Din kristall. Är det en diamant? Men den är jättesvår att se tycker jag. Från min vinkel så är den... Men jag fattar, om du inte såg den så fattar jag att du blev förvirrad över hur den klirrade. Ja, alltså från min vinkel. Titta, sådär. Ja. Man liksom blir liksom, nej, vad är det som... Jag ser den. Ja. Emil tog hem den första tävlingen och det är dags för oss att träffa vår första gäst. Ja, men tjena Jennifer! Nej, men hej, hej Joel. Vad håller du på med här då? Jag ska slå in den här cykeln. Oh, shit! Det är en liten present till Felix som jag tänkte att jag skulle... Vad fint! Liksom, shit, vad satsig present till Felix alltså. Vitt säger det. Jag förstår att du har minst lika satsig present till mig. Men du kommer alltså klä den här cykeln med lite papper. Ja, jag bara, du behöver inte som att såhär... Nej, men det kommer, nu kommer jag göra det där skitsnyggt. Jag förstår, du kommer kasta på lite papper här. Det kommer se jättebra ut tror jag faktiskt. Ja, det kommer det. Det ska ju liksom bara vara... Alltså, det är inte svårt. Det är ju bara att lägga det... Vänta nu, så du menar alltså att du ska klä den här cykeln tight med papper? Nej, alltså jag tänkte så här. Ja, nej, jag fattar. Det blir för svårt att klä den liksom så att det ser ut som en sån här klassisk julcykel i en Disney-film. Det blir för svårt för dig, jag förstår. Vadå, vad fan menar du? Att, att du inte klarar av det, det är det jag står och säger. Att du inte klarar av att packa in en cykel. Att jag inte klarar av att liksom rulla lite papper runt här. Nej, det känns ju ärligt talat som ganska mycket jobb och det kommer ju inte du palla. Jag kommer göra det. Men Jennifer, det är fine. Nej, men du kommer kunna klä den på ditt sätt. Det kommer se jättefint ut. Eller ja, fint och fint. Det kommer bli jättefint. Det här kommer att vara det finaste inslagna någonsin. Kommer den få en Joel-tummen upp? Ja. Kan du garantera det? Jag kan garantera, 100% garanterat Joel-tummen upp på den här. Ska vi slå av? Ja. 50 spänn på att den får en Joel-tummen upp. 50 spänn. Annars ger du mig 50 spänn. 1000. Vad du? Nej, 50 spänn. 50 000. 50 kronor? Ja, precis. 1000. Kronor? Ja. Ja, okej. Okay. Yes, saken är klar! Ja! Så medan vi håller på här borta och tävlar och har kul så ska du göra en perfekt inslagning av den här cykeln som ska bli en Joel-tummen upp. Jag ska sitta här i hörnet själv. Ja, men du slog ju vad? 50 000. Ja, nej, men jag kommer göra det, ja. Precis, för 50 000. Sluta störa mig nu. Ja, det ska jag göra. Lycka till, Jennifer. Tack. Lycka till. Tack så mycket. Nej, men du! Lugna ner dig. Jävla idiot. Vad sa du? God jul, sa jag. Jättebra. Fortsätt med ett skit där borta. Så, tycker du om julen? Va? Nej. Oj, oj, oj. Mina små, små julegossar som vill bli stora. Nu är det dags för en riktig
jul. Vänta, men det blir vi blir stora julgossar om vi vinner. Ja, just precis. Det är det som var grejen. Ja, ja, exakt, ni blir stora, ni är små. Ja. Nu är det dags för en riktig jultradition, nämligen julegröten. Jajamän, varje lunch till jul ska man ju äta gröten, och ni vet vad som finns i gröten. Gröt. Den lilla mandeln. Och om man får mandeln, då får man också önska sig någonting. Och jag önskar mig faktiskt. Men det spelar ingen roll. Julepokalen. Alltså, det är för sent att önska sig någonting på själva julafton. Tävling 2 går ut på att ni ska stoppa era små äckliga fingrar i julegröten och fiska upp mandeln som finns någonstans här i. Men... Och den som fiskar upp mandeln först kommer närmare den eminente julpokalen och blir den store julegossen. Det känns vidrigt. Jag måste säga, det här är jätteäckligt. Jag vill verkligen inte. Jag vill inte. Allting med julen är inte alltid frid och fröjd. Ibland ska det vara äckligt också. Kommer du köra att du äter och sen äter i munnen och sen spottar ut? Alltså jag tänker att jag kommer doppa huvudet ner, för jag vill nästan inte bli kladdig om händerna. Emil, din taktik är alltså att doppa huvudet ner. Ska du äta dig fram till mandeln? Äta mig fram till mandeln. Mm-hmm. Mm-hmm. Jag kommer välta ut allting. Så jag smeta ut det, ja, så jag försöker se bara vart den är. Gröten får inte lämna. Den här, om den inte går in i era mun. Då kommer det inte gå. Hur ska vi då kunna välta ut den? Ja, men nej, precis. Ni får inte välta ut den. Går inte. Leta med era små fingrar, det var ju det jag sa. Är ni redo eller? Nej, ja. Är kamerateamet redo? Jag kommer kräkas, bara så ni vet. Nej, äter du inte julegröt på jul? Men jag sitter inte så här med gröt. Nej, men äter du inte med händerna? Nej, men gör du inte. Jag gör det. Det är så man äter den traditionellt. Usch. Okej, är ni redo? Nej, men det här är jätte... Den som hittar mandeln först vinner. Gör det tydligt att ni hittat mandeln och visa mig. Så kommer jag nämna en vinnare. Okej, det räcker inte med att säga jag hittar den. Nej, jag hittar den. Håller du det? Så jag hittar den. Nej, du måste visa den för mig. Okej. Och du måste äta upp den. Då är det färdigt. Du ska äta upp den. Nej, men det vill jag inte. Även om Victor hittar den ska du äta upp. Okej. Är ni redo? Ja. På edra platser. Äckligt. Det är äckligt, okej. Färdiga. Bra! Kan jag se den någonstans? Oh my god. Ljudet alltså. Åh, fy fan. Åh, det är så kallt också. Det är ingen man där här i. Men är det kall julegröt, Jennifer? Jag har ju behövt koka den i förhand. Ska jag stå och koka nu? Vart är den då, Jennifer? Medan jag slog in den. Det är ingen mandel i min. Det är ingen mandel i min. Det är mandel. Åh! Ibland så känns det som att jag får mandeln. Men det är bara klumpa. Det är juleklumpen, heter jag. Åh, det luktar jätteäckligt också. Mm. Den är ju ga... Varför? Ja, den är kokad tydligen 3 dagar i förväg. Åh, det... Jag skulle inte rekommendera att äta den här. Hur går det för er? Det finns ju bara ingen jävla mandel. Oh, Jesus Christ. Victor har rotat här. Båda är ganska julegrötiga. Oh my god. Emil tar stora chunks. Victor tar små. Han letar med sina små nypor. Emil tar stora chunks. Ingen mandel än. Kom igen nu. Hallå, vem vill bli den stora gossen? Alltså, det luktar. Va? Vad är det här? Kolla! Victor har hittat mandeln! Nej, jag har hittat den! Jag har hittat den! Det är för sent! Victor tog hem det! Emil. Nej, vi är inte klara än. Nej. Vi är inte klara än. Nej, Victor. Du sa ju. Han sa ju. Det sa jag faktiskt, Emil. Emil. Jag kommer inte äta den. Det här är mobbet. Men vad fan? Det betyder att Victor tog hem priset och det står alltså 1-1 lika. Ska vi köra lite klassiskt gröt snöbollskrig? Nej. Jo, men ett kast för jag. Vet ni vad? Ha ett litet grötsnöbollskrig ni två. Och så går jag och kollar hur det går för Jennifer här borta. Jennifer, vill du ha lite energi? Victor, nej. Jennifer, du kan bara en tugga. Nej, jag vill inte ha någon tugga. Lägg ner det. Men Jennifer, du kanske kan slå in nej, det. Nej, du dräller. Victor. Det dräller jättemycket gröt överallt. Jättemycket gröt. En blupp. Ja, och du kommer stampa ner det där i mattan. Victor, det där får du äta. Ja, det tappar du det så får du äta det. Okej. Okay. Ja. Jennifer, hur går det för dig? Det går jättebra. Kolla, hela det här är klart. Nu är det bara exakt resten kvar. Har du gjort det där själv, Jennifer? Så är det nu? Har du gjort det själv? Mm. Alltså, det är ju väldigt mycket som saknas här och det är ju liksom... Ja, men jag har ju knappt gjort. Ja, jag har ju... precis. Och det börjar ju närma sig slutet på det att sitta kvällen. Det gör det inte. Det är mycket kvar.
Då var det dags för den tredje tävlingen här på Uppesittarkvällen tillsammans med oss i I Just Want To Be Cool. Och framförallt tillsammans med mig, Joel. Eller också kallad Julepappan. Och vi tävlar ju som sagt om vem av er som kommer ta hem julegossepokalen och bli den stora julegossen. Ni små julegossar, ni vet ju mycket väl att julen har en massa musik kring sig. Han håller på att komma i lite stämning inför nästa tävling. Eftersom nästa tävling har med julemusik att göra. Eller allmänt musik, vi får väl se. Vår eminente och tondöve Ara här ska... Va? Du slog på mig. Jag la en vänlig men bestämd hand på dig. Den var hård. Julagan har påbörjats. Julagan är också en väldigt stor tradition av julen. Såklart, jularan får lite julagan. Ja, tyst nu! Tyst! Ja. Så här är det. Ni kommer att få höra på den eminente men också tondöve Ara. Som kommer lyssna på en jullåt eller vilken låt som helst. Vi får väl se. Och kommer efter att han lyssnar på den... nynna på den. Och det är upp till er att ta reda på vilken låt han nynnar på. Den som först kommer på svaret vinner. Är ni redo? Vad heter den här tävlingen? Du har alltid ett namn på alla tävlingar. Jag vet inte, det stod inte. Men den kanske heter Sing It Say It. Sing It Say It. Och tävlingen, dags för tredje tävlingen. Sing It Say It. Jättedåligt namn, Johan. Det är ett perfekt namn. Okay. Har ni förstått? Nej. Ara ska nynna på en låt, ni ska gissa vad den är. Vad är problemet? En fråga. Ja. Är det liksom, ska jag säga mitt namn? Ska jag säga Julegossen Emil? Eller ska jag säga bara låten? Säg ett namn kanske. Julegossen Emil. Ja, för annars skulle kanske det bli lite så här. Och man bara säger Emil direkt till det. Nej, Julegossen Emil. Julegossen Viktor. Okej, okay. Joel, du får pausa och playa här. För att, ja. Visa inte skärmen. Nej. Ja, för jag kommer inte höra om de säger. Okej. Okay. Okej. Det var Emil. Det var jag. Julen. Alltså vi måste bara sätta igång här alltså. Jag orkar inte längre. Julen är ju över. Säg till när du startar nu, för jag kommer bli skiträdd. Jag har två stycken liksom dragkamper här. Sätt igång då! Nej men Joel! Nej, du får inte se. Nu är Julen. Nu är julen förstörd. Julen. Men vet ni vad? Ara, vi behöver inte julen för det här. Du kan ju köra igång låten. Vi behöver ju faktiskt inte julen. Nej, Louis, det är jag som ska sjunga. Du kan ju lika väl playa låten. Ja, men då kör vi då. Ja. Ja. Nu kolla vad fort det gick. Ja. Är du redo? Ja. Julegås, Victor. All I Want For Christmas Is You. Ja! Nej! Jo! Den går ju inte det så var ju den. Jo, den går ju så här. Det var ju en full man som irade. Ja. Fortsätt. Nej, jag sa inte stopp. Ja. I'm so happy. I just want to own my own. More than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Okej, där bryter vi, för där blir vi copyrightade. Okej. Nu är vi tillbaka till ocopyrightade. Så det står nu 1 poäng till Viktor. Och 0 till Emil. Varför var det där? Du ville skaka hand nu. Han sträckte ju fram handen. Det gjorde han faktiskt. Ja, okej, okay, är ni redo? Ja! Okej, jag går fram lite. Ja. Okej, okay, spelar ingen roll. Go, Graven! Emil, you lost Emil! Stopp här då, stopp och belägg. Du har det, du vann. Du kan inte sjunga texten nu. Du kan inte säga, Gullgnomen! Ja, men det är ju... Första gången med Gullgnomen. Ah, yes! Rätt! Men du måste ju nynna ju! Det var okej då! Då nynnar jag då från och med nu. Ja, men det var ju rätt! Jag hörde, Gullgnomen på museum hemma här! Ja, det var rätt. Första bra gången. Jobbat! Får jag höra lite mer? Ja, låt oss köra. Ni vet vilken låt här är. Sjung med där hemma. Om ni känner igen låten. Kokaina. Sjung med där hemma. Gognamen. Det är mitt namn. Gognamen. Vad kommer det? Nynna.
Nynna. Nynna. Som julgran. Ja, nu räcker det. Okej, nu räcker det. 1-1 alltså. Ja. 1-1 står det nu. Ja, så och nu ja. Nynnar du. Okej, nu nynnar jag. Mm. Nu kör vi då. Nu kör vi med nynna. Ja. Okej. Ja. Det är fint för mig. Ja! Oh my god. Jag är fel en gång och ni blir pissarga på mig. Du, jag önskar Joel var här. Då försvarar han mig. Då vågar ni inte bete er så här. Men Joel var här. Men nu är pappa Joel inte här. Oh, nej, det är han ju inte. Vem är det då som utför julagan? Okej, nu kommer det. Vänta, jag hör någonting. Vadå? Nej, jag har ingenting. Ja, kör. Okej, är ni redo? Ja. Vad är det där som... Ja. Kör låten så ska vi se vad som händer bara. Är ni redo? Ja. Vad fan är det som försiggår här? Du ska ju inte vara här inne! Ut härifrån! Nej! Stoppa er för vulgära moves du gör! Ut! Det kunde ju förstört hela huset och all min julestämning! Ara, sätt dig på pallen. Alltså, det är verkligen härlig jul. Så, nu har vi det trevligt. Vart är, jag behöver tändstickor. Är han alltid så här? Han blir han satt på sig sina julestövlar också. Så jag var ju tvungen att gå, jag är på att gå hem. Och sen så kom jag på i julstormen där ute att nej, de klarar sig fan inte utan mig. Så, tänder jag det här. Men Daddy Christmas. Så, nu har vi det trevligt. Gud vad trevligt vi har. Ska vi fortsätta? Ja, nu fortsätter vi med den härliga uppesittarkvällen. Okej, okay. Jag fortsätter där jag slutar då. Just det, jag hörde, alltså lyssna inte. Ja. Jag! Men akta själv, du visar ju dem. Ja, nu kommer det bli skärmsläckare, så. Okej. Okay. Ja, jag är redo. Nej. Då kör vi. Victor. Det där är ju Gangnam Style. Turen går över till Emil. Det var ju. Fortsätt. Om Emil gissar fel nu. Åh nej. Ja. Det är julmiraklet med den Dracula. Ja, det är julmiraklet med den Dracula. Men det läser. Men alltså, jag förstår att Victor är förvirrad. Alltså, låtarna håller ändå samma kvalitet och visningsantal framförallt. Verkligen. Då är ställningen, jag var inte här, hur gick det egentligen? 2-1 till mig tror jag. 2-1 till Emil. Eller? Ja, eller? Vänta. Jo, All I Want For Christmas. Guldgråmen. Den Dracula. Ja, mycket bra. 2-1 till Emil, men vad som helst kan hända. Ja. Fast om Emil säger rätt på det nästa så har han vunnit. Har jag? Jag tror att, för vi kör 5, eller hur? Okej, vad sa du? Vi kör 5. Om min Emil säger rätt på det nästa så har han vunnit. Ja, det är han ju. Ja. Men jag hoppas han inte gör det. Jag hoppas han inte gör det. Emil. Tyst då! Tyst, du ska göra det jag säger! Vi har det kul och stämningsfullt här! För vår skull. Alltså jag river hela den här inspelningsstudion om ni fuckar upp en gång till. Det här ljuset det ska inte slockna för då får jag fucking dåndimpen, okej? Okay? Ja. Jag har för mycket investerat för mycket på spel i den här uppesittarkvällen, Emil. Emil, jag har investerat väldigt mycket pengar i den här uppesittarkvällen. Hur förväntade du dig att du skulle få tillbaka dem? Så långt tänkte jag inte. Nej.
nästa låt. Det är gasolina med Daddy Yankee. Nej! Vilket betyder att Emil tar hem den här tävlingen av uppesittarkvällen. Men sanna mina ord, det är inte över och vad som helst kan hända under juletiden. Nu har vi kommit till det absolut bästa med julen. Julklapparna. Jajamän, alla önskar vi oss ju fina julklappar. Och framför allt, dyra. Vad har du önskat? Jag har önskat mig fred på jorden. Visst är en fin person som säger så. Och ett par PlayStation Link-hörlurar för 2800 spänn. De har inte riktigt släppt än. Men man alltså, kanske kan få något lite kort alltså, här. Du får dem när de kommer. Ja, jag vill verkligen ha dem. Verkligen ha dem. Du vill och måste ha dem. Jag vill och måste. Så brukar jag säga till mina föräldrar när de ska köpa julklappar till mig. Ja. Jag vill och måste ha det här för att det ska bli en bra jul för någon. Precis. Alltså så här, 2800 kronor för frid i hemmet på jul. Det är ett ganska billigt pris. Speciellt vad du kan göra. Ja, nu har vi också nya, alltså vår syster har fått barn. De vill ju fira jul och jag säger, de vill ha en bra jul. Ja, exakt. 2800 spänn kostar det. Mm. Du vill också ha PlayStation Link-hörlurar? Ja. Ja. Men Victor vill bara ha 2800 spänn. Ah, okay. Ja. Så här är det. I de här julklapparna som finns under granen gömmer sig en massa olika saker. Mm. Några är dyra, några är mindre dyra. Ja, några är dyraste. Ni kommer få ta 4 klappar var. Och den som har valt de dyraste klapparna har vunnit den här deltävlingen. Ja, just det. Och ni kommer få ta en klapp var. Ni kommer få ta varannan klapp. Vem börjar då? Emil, du kan börja. Va? Ja, men han satt närmast här. Det men känns han bara... kommer ju obviously ta men okej, okay, Victor börjar. Victor! Det är... Va? Absolut, Victor. Nej, du kan jag börjar. Men det spelar väl ingen... Ja, men okej. Kör klunsa om. Nej, jag fick inte klunsa. Jag fick det. It's my God. Nej, men okej. Vänta, vet du vad? Gud, det är min Guds givna gåva. Vi klunsar om. Guds givna gåva, GGG. Vinn klunsen då. GGG. Okej, papper. Sten. Ja, jo, nej. Han ändrar. Okej, nu kör. Kluns. Vi kör bara sten. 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 Men... Ja, så. Ja, va. Det var ju sten på sig där. Men sluta ring för helvete. Okej, Victor, ta det lugnt! Jag måste ju få höra vad det är för någonting. Det där är det första du väljer alltså. Nej. Okej, vad menar jag? Jag har inte valt den, jag måste ju bara... Victor! Var försiktig med klapparna. Oj, det där är ju något... Nej, den där... Oh, det känns som den där kan... Vad väljer du, Victor? Din första klapp. Alltså han är ju... Alltså, han är ju... Var försiktig. Alltså, är det så här du är på julafton? Det är så här han är. Det är störst, alltså, jag tar det så på andra klappar. Okej, okay, Emil. Ja. Han har tagit på alla klappar och nu är det du som ska välja klapp. Okej, okay, Victor väljer det största paketet, det är smart. Mm. För stort är ofta lika med dyrt. Ja. Okej, okay, du väljer smäll, karamellen. Nej, jag måste ju få känna. Men välj bara för Guds skull. Mm, det här känns som en uppblåst ballong. Alltså jag börjar känna lite så här, ni får inte välja. Ni får inte klämma på det, ni får bara ta. Okej, okay, vad är det här då? Det här känns som typ en träleksak. Det här känns som pissigt, billigt, dåligt. Det här. Det är champagne. Det kan vara champagne. Och det vet ju alla är det dyraste som finns. Men det kan också vara en trick ju. Pommack. Det kan ju vara en vinflaska från den eminenta restaurangen. Är det DRC? Det är DRC. Eller inte. Det kan vara en av de dyraste flaskorna från Fransén. Okej, jag tar den. Okej, Victor. Jag tar, det här måste vara Apple AirPod Max. Okej, Emil. Det där är inte Apple AirPod Max. Hur vet du det? Alltså, jag kan öppna och bevisa det. Nej, Emil, nej! Då har du... Ja. Okej. Alltså, alltså, om du, någon öppnar dem innan jag säger till om man diskvalificerats. Alltså, Här känner jag... Det här är nog någonting väldigt bra.
men till ett fördelaktigt pris. Det här känns som en bra klapp. En sak som man verkligen vill ha. Det håller jag med om, Emil. Jag håller med den om är väldigt det. Resonabelt prissatt. Men ta den då. Nej. Ta den. Den är inte tillräckligt dyr. Nu handlar det ju om att det ska vara dyrt, Victor. Är det här typ tändflickor eller? Kanske det. Ja, då, det är ju värdefullt på ett sätt. Den här känns ändå lite tung. Ja, jag tar den. Ja. Det är kanske en guldklimp. Yes. Victor, du får inte trycka. Du får inte använda din tyngd för att trycka. Sluta. Stoppa honom. Ja, men jag sitter ju här. Nej, men Victor! Ja, det var en ballong. På den här. Okej. Alltså, det är ju svårt att hålla ihop det här. Victor, sluta. Det här är de som jag har att välja på då. Den här. Ja. Fint inslagen för att lura en. Den här inslagen på ett annat sätt för att man ska bli lurad. Jag vet vad ni i produktionen håller på med. Mm. Ni vill att jag ska dras åt den här. Men det där är något dåligt. Det här är något som jag verkligen vill ha. Det här är typ tändstickor. Då tror jag att det här är mer värt. Ja. Även om det är resonabelt prissatt så väljer jag den. Ja, Victor, tändstickorna eller... Det kan du inte säga ju. Ja, nej, just det. Eller den här andra som inte är lika dyr. Så här, jag tror jag här är en pisspresent. Men jag tar, det är nog bättre än tändstickor. Nu. Ja, okej, jag tar tändstickorna då. Ja, just det, du var kvar. Ska jag gå och hämta dem nu eller? Nej, jag kan hämta dem. Ja. Det är... Det hade sönder, ja. Alltså tänk dig, Victor, om det är något jättefint i de här så har du haft sönder det nu. Så alla som tittar där hemma kanske liksom inte får... Jo, men då ska man ju slå in dem bättre kanske. Ja, så de inte går. Alltså ett paket ska man kunna trampa på. Nej, det ska man inte, Victor. Jag förstår inte hur har du firat djur? Men det man vet ju... Vad gör du? Jag går, jag får lägga upp den som vad gör du? Uppåt djur till och med ju. Jo, men alltså du är väldigt våldsam med dina julklappar. Det är mina klappar också. Ja, fast jag får göra vad jag vill med dem. Och du vill ska visa dem respekt. Jag okay. Tog dem nu. Nu vill jag att... Vart är mina tändstickor? Okej. Okay. Victor... Okej, vill inte ha den där? Eller? Jo, jag vill ha. Jag vill ha dem. Ge dem till mig. Då får du visa dig den respekt den förtjänar. Ja. Nej, förlåt. Nu börjar det bli väldigt omogligt. Jag börjar se det. Okej, okay. Bra. För riktigt. Jag kommer inte slänga dem. Okej. Okay. Fyra julklappar har valts. Åtta julklappar har valts, rent tekniskt sett, men fyra var. Ja. Och nu är det dags för julklappsöppningen. Och det finns en liten regel här. Ja. Och det är att jag bestämmer vilken klapp som ska öppnas först. Jaha. Jaha. Ja, absolut. Jaha. Okej. Och vem av er ska börja med att öppna? Ja, det bestämmer ja, men du. Ja, typ tiden. Emil då kanske. Ja, tack. I och med att du sitter närmast här liksom. Ja, och vilken ska jag börja med då? Den här, Franzénvinet. Ja, jag hoppas att det är det jag ser. Okej. Oh my god, det får vara sämst ju. Kom igen, Tomak! Yes! Oj! Oh, sämst! Den där är ju riktigt god, Emil, och det är tanken som räknas, eller hur? Den här är ju jätteförträfflig. Hur kan man dricka och hela släkten kan njuta, liksom. Även de små barnen, eftersom det är alkoholfritt. Men ja, absolut. Men hur mycket kostar det? Värdet, då. Jag ska ta fram min lilla fusklapp här. Ja, nej, men tack så jättemycket, Tom. Ja! Pommacka har ett värde av 45 kronor. Oj. Så här kan vi se då grafiskt här någonstans att Emil ligger på en 45 kronors lapp till att börja med. Victor, du kan börja med att öppna, ja, öppna den du. Oh. Väl nödvändigt. Nej, men Victor. Jennifer sitter där borta. Jennifer är där och slår in. Ja. Förlåt, Jennifer. Ja. Förlåt, det var faktiskt inte. Jag var bara så himla upprörd och det var dåligt klapp. Vad, Victor, det där är det enda jag önskar mig i jul. Strumpor. Jag hade fått strumpor på riktigt av honom. Så jag hade blivit skitsur. Och jag hade bara, det här kan du inte. Men Victor, du vet inte, de kanske är jättedyra. Vad kostar de då? Det är de inte, Emil. Nej. De kostar 40 kronor. Så du ligger över med 5 spänn! Yes! Ja, Emil. Okay. Ja. Nu skulle jag vilja att du öppnar den här eminenta klapp. Oh, den här är jag faktiskt riktigt taggad på att öppna. För jag tror att innan, bakom det här presentpappret
så gömmer det sig en riktigt bra klapp. Ja. Någonting man verkligen vill ha. Det går inte. Nej, är det sant? Alltså, är det sant? Är det sant? Det är vår bok! Våran bok! Igen! Det är uppe sitta kvällen. Oj! Jajamän. Kanske till och med årets julklapp. Är det den perfekta julklappen? Den perfekta julklappen. Det är ett väldigt fördelaktigt pris. Och det priset är 159. 159 kronor. Jäklar. Ja, men det är det värt. Det är det faktiskt. Det är verkligen värt. Det är värt. Så det betyder 159 plus 45. 204 kronor. Och Viktor ligger på sina 40. Men det, Viktor, ja, det kan ju ändras nu. Varsågod och öppna den klappen. Det här nu kommer vi nu, för det här kommer vara Apple AirPods Max. Kommer inte vara. Det kommer, du ser formen på dem. Viktor, alltså du... Viktor, du beter dig som en tvååring. Ja, men det är bara, jag får ju bara pissaker. Jag får ju bara pissaker. Vad ska jag säga? Men Viktor, de där kanske är minst lika värda som skurkarna skurk. Nej, nej. Eller kanske de är för sig, men jag vill inte ha dem. Vad är de värda? Så jag förstår de värda, så får jag bestämma sen. Ja, de är värda 159! Så lika mycket som skurkarna okay, skurk. Vad? Jag tar den här nu. Jag har den, men jag bara för att vinna tävlingen. Återigen, ifall jag hade fått den här riktigt. Jag hade inte blivit glad. Ja. Men det betyder att du ligger på 199 och Emil ligger på 104. 204. Min huvudräkning är inte bara en gång var. Ingen. Varför inte då? Vad har hänt? Ja, det vad har hänt? Alltså jag har jobbat för mycket med er. Emil. Ja. Dags att öppna det här då. Det här ja, tror jag kan ja, vara det dyraste jag har lyckats få av tomten i år. Vad är det för någonting? Oh my god, vad är det för någonting? Nej, det är bra. Det är någonting bra ju. Det är någonting bra. Backa. Vad är det allesammans? Är det guld? Emil, jag tror att du är tvungen att visa upp ändå vad det är du har fått för någonting. Kan det vara något av värde? Vad är det här, Viktor? Om vi säger så här, det är inte bara det. Nej. Nej. Nej! Men vad? Det är ett par Apple AirPods Max. Men vad fan? Det är så du vet det jag skulle ha. Jag vet inte vad. Ni har ju haft slagit in fel ju. Ni har slagit in fel i. Oh my god. Hur mycket okay, de värda då? De är värda 6990 kronor. Vilket betyder att Emil ligger på, vad är det? Ja, det är jättemycket. 7194. Men Viktor, du har två paket kvar. Jag har ju den här. Du har den och du har... Men det här tror inte vi. Jag tar det här för det här är ju obviously det bästa paketet. Okej. Okay. Så jag öppnar det här då. Får jag behålla mig? Det går att diskutera. Jag tror att det kanske är Felix. Ja, men jag fick dem. Det blir lite konstigt om jag inte... Ja, jag tar. Ja. Vad fick du då? Viktor? Var lite försiktig, Viktor. Snälla! Men är jag inte något bra arg? Alltså, ni måste ju stoppa mig. Vadå, har du haft sönder den? Men han har varit väldigt våldsam med något väldigt bra. Som jag vet att Viktor vill ha. Alltså, ligger den så... Ja! Ett PlayStation 5! Ett riktigt livslevande PlayStation 5! Ja, han har tömt det. Fan också. Ett PlayStation 5 till ett värde av 6000! Vet ni hur mycket kostar de här? Jag lyssnade på The Dentist. Ja, Emil... Ja, vi ska räkna på det snart. 6499! Du hade sönder den, Viktor. Alltså, vad fan, Viktor. Det där är kontorets PlayStation. Vi har ett PlayStation. Du menar, det är Viktors PlayStation. 6499 kronor. Vilket gör att du kommer ju faktiskt inte ikapp, Emil. Nej, va? Inte ens nära. Du ligger under. Emil ligger över. Jonathan, vad ligger ställningarna? Emil har 7124.
Jag har 6698. Oh, ja. 500. Fy fan, du är oälskad, Viktor. Då släpper jag nästa paket. Ja, det är... Jag kommer vinna det här, Viktor. Ja. Då... Nej, men vi vet inte vad som är i där. Alltså, det kan ju vara någonting som gör att du bara skenar iväg, liksom. Ja, vem vet? Det kan ju... Alltså, det där är ju tändstickor. Det där är ju någonting som är mer värt än tändstickor. Du kan ju inte spoila det surprise. Ja, förlåt. Jag hade ingen aning. Nej, det är inte tändstickor. Det är något annat. Det. Det är något jättevärdefullt, det... liksom. Det är pren. Jag nej, kan jag få det här? Jo, men du kanske... Nej, det är mina. Ja, men, tack så jättemycket. Det här kommer faktiskt jag komma att behöva. Mm. Den här inspelningen. Mm. Ja, Viktor. Men hur mycket kostar då? Ja. Ska jag kolla på fusklappet? Ja, du är ju på gramled nu. Ja, gramled. 32 kronor, vilket gör att Emil ligger på eminenta. Jonathan. Vänta. 7226. Emil ligger på 7226 kronor. Men det betyder att Viktor behöver typ ha någonting som är värt 800 kronor. 800 kronor, Viktor. Det enda du har fått som är värt mer är det där PlayStationet. Ja, det är sönder ju. Mm. Så är det värt så mycket som vi sa. Jag tycker att vi räknar med det. Viktor, nu får du bara välja något här. Eller, nu får du bara öppna det här så får vi inte hålla tummarna helt enkelt. För vad det här är. Bananskal eller något sånt. Jag sa ju att det där var piss. Det kommer vara måste ju vara piss. Det kan ja, hoppet är sista. En nyckel. Ja, det var då. Vad är det en nyckel till? Vad är det en nyckel till? Läsa. Eller vad är en nyckel? Ja. Det här är då en nyckel. Ja. Som går till Jennifers lägenhet. Ja! Som hon ger till dig i julklapp. Nej, det är det. Vad är den värd? Ja, vi har tagit dit en mäklare. Och det är ju en ganska fin lägenhet i mitten av stan. Men det är ju också ganska mycket lågkonjunktur nu. Men den har ett estimerat värde på ungefär 4 miljoner. Nej, men va? Så att, Viktor, du drar iväg! Va? Du drog iväg! Du hade ju behövt ta någonting annat ju. Så, just det, så vad är ställningen? Om vi bara kan få... Ja, bara för att checka. För vi måste ju ändå kolla det här. Matten så att se vem som var korrekt. Liksom. Så bara kalkulera. Okej, okay, så Emil ligger då på 7226. Ja, det är ändå bra. Det är ändå bra. Mm. Det är faktiskt bra. Okej. Viktor ligger på 4 miljoner 6698. Och det är mer än... Om man räknar noggrant så ser man ju då att Viktor har dragit iväg lite grann med cirka 4 miljoner. Ja! Viktor har vunnit med cirka 4 miljoner kronor! Lite mindre. 3 miljoner 999 000. Ja, det är en teknikalitet. Men det betyder att Viktor har vunnit! Med 4 miljoner kronor. Och 3 miljoner 999 000. Om inte jag misstar mig så står det lika inför finalen! Uppesittarkvällen drar vidare. Var ska du bo nu, Jennifer? Ja, det här gick jag inte alls med. Vad är det för hatt? Vadå för hatt? Vad är det du menar? Var fick du den därifrån? Det är min julhatt. Ja. Men nice, Jennifer. Vilken fin julklapp, Victor. Tack så mycket. Ja, men, fast nej, det här gjorde vi bara för videon. Det betyder inte att du får den. Du får den inte. Vi sa inte det. Att han skulle få den på riktigt. Varför nyckeln då? Ja, jag tror inte. Men det var inslagen ju. Ja, men det var som ett skämt bara. Ett litet skämt. Alltså du jag ska skratta ingen av ett skämt, Jennifer. Nej, men alltså, skämt det blir ganska så här tyst och jobbig stämning här. Ja, men då... Fast jag han får inte lägenheten. Nej, vad ska jag bo? Jennifer, vill du seriöst göra Viktor hemlös? Men Viktor, jag har ju sålt min lägenhet nu. Jag har sålt allt jag har. Nej, men har du gjort det? Han är hemlös. Han kommer bli hemlös. Ja, men Viktor, Jennifer, bara för att du. Ja, men vad ska nu, jag nyligen bo? Blivit hemlös. Behöver du inte dra med andra i avgrunden? Viktor, Jennifer, du ger lägenheten till Viktor nu. Nej, nu då inte. Nej. Hon har redan gett den. Viktor, du ger det tillbaka. Det är menar Viktor, du behöver inte ge din lägenhet till Jennifer. Det är helt absurt. Vem har nyckeln? Nej, men jag ger mig den. Ska jag ta den med folk? Jennifer. Vad gör jag? Jennifer, slå in cykeln nu. Men jag har ju inte sönder den. Jennifer, vi måste fortsätta med den här uppesittarkvällen. Så jag ska bara låta det här hända nu? Alltså, Jennifer, vi får reda ut det här sen. Vi får reda ut det här sen. Jag tror att det är liksom kanske bäst om du bara
Vi kör en röstning om det. Demokrati. Ja. Demokrati. Vilka tycker att Viktor ska få Jennifers lägenhet? Inte jag. Men du får ju mer på det här. All right, Jennifer, hur går det för dig här då? Det går bra, jag är klar. Mm, det är det. Allting är inslaget. Den är helt omfamnad av papper. Är allt är inslaget? Ja, allting är inslaget. Ja, där det, kan jag ta på metall, Nej, nej, men du behöver inte vara så petad. Nej, det här syns ju. Nej, men alltså, de här sluta, syns ju. Du behöver inte peta, du får titta lite. Ska jag kisa lite. Om jag kisar så är det faktiskt en Joel tummen upp. Jajamän. Och det betyder att jag behöver swisha dig 50 kronor. Det behöver du. Du kan göra det nu med en gång. Kan jag? Ja, precis. Jag gör det sen efter jobbet. Nu har ju alla fått sina paket, men Felix väntar ju fortfarande. Så Felix, kom fram. Hej, hej. Jag har någonting att säga till dig och också någonting att ge dig. Ja. Ja, Felix. Mm. Är du redo? Jag är redo. Blunda. Okej. Okay. Felix! Ja? Nu kan du öppna. Grattis! Va? God jul på till dig! Mig. Hela den här är till dig. Ja. Alltihopa detta. Vad kan det vara? Ja. Ska du inte öppna och titta? Men jag ser att det är en cykel. Ja, men det, ja, men jag har ju, den är ju ganska, jag har slagit den är, in den jättemycket. Jag måste ändå säga också att man ser ganska tydligt att det är en cykel. Den är ju väldigt så här tajt inslagen kring ramen av cykeln. Men det var ju det du ville. Du har ju inte ens, slagit in ekrarna. Nej, men det här är ju inslaget. Det här skulle kunna vara vad som helst. Jennifer, även om du hade slagit in den kring ekrarna, är den så pass tajt och bra inslagen att man ser ju ganska tydligt vad det är. Det hade nästan varit bättre om du bara gjort det dåligt och bara satt över liksom. Nej, men, så här. Då hade man inte sett. Eller en stor låda typ. Ja, bara dåligt inslaget. Det var ju låda. Det här man ville ha. Jag har gjort det som alla ville ha. Felix, nu säger du tack och är glad för det här. Felix har ju filmat också hela uppesittar kvällen. Jennifer, jag har ju filmat. Ja. Jag har ju sett när du började så. Men du visste när den inte ens var inslagen. Men du visste inte att den var till dig. Du sa den här är till Felix. Du hörde inte det. Men ska jag öppna den? Ja, öppna den. Så. Jag jo, alltså... Men en till. Ja, alltså, I guess jag har ju redan en cykel, men två kanske. Det blir kul. Det kanske är bra. Men annars, Felix, så kan du kanske kasta den här. Ja, det kan Nej, det kan du inte göra. Det är alternativet finns. Var tacksam. Jo, men... Det är en cykel. Det är en hel sadel bara till dig. Och inte bara det. En hel liksom stång, cykelstång. Nej, Jennifer. Ja. Vad? Det är en cykel, Jennifer. Det är ju min cykel. Nej. Vänta nu. Det är så långt visst inte. Är det här Felix? Jennifer, det här är min cykel. Det är en likadan cykel. Två... Jennifer, det är en likadan cykel som du har. Du har tagit min cykel och slått in den. Jag har lånat den och gett tillbaka den. Vad var målet här, Jennifer? Vad var målet? Att han skulle bli glad. Ja, blev du glad, Felix? Ja, alltså jag är glad att min cykel är tillbaka. Den har varit stulen ett tag. Ja, den har varit försvunnen från mitt förråd. Men Felix, jag ville så gärna Jennifer har gjort sig skyldig till ett brott, men har nu i alla fall gett tillbaka stöldgodset, kontrabandet så att säga. God jul. Jennifer, vi kommer ju behöva kontakta polis efter det här, för att brottet har ju fortfarande begåtts även fast du lämnar tillbaka den. Nej. Och de där 50 kronorna, de kan du glömma. Tack, då går vi vidare i den härliga, härliga uppesittarkvällen. Sluta se så ledsen ut, det är jättetrevligt. Det är inte alla som får presenter, även om den är snodd. Har du varit tvungen att sno den i våras? Det är ju då jag behöver en cykel, nu är det vinter. Alltså jag behöver den inte nu. Men jag behövde ju förbereda innan, jag visste ju att jag ville ge dig en. Du har ju bara förberett den idag, Jennifer. Men, får jag ta den här nu då? Ja. Cykla hem. Ja, men jag ska. Och tänk på vad du har gjort. Vad jag har gjort? Du har varit otacksam som fan. Det är ju paket jag har. Ungefär. Vadå jag? Ja, så då är vi tillbaka till kvällens sista tävling. Har ni haft roligt här på uppesittar? Det var bara bråk och tjafs och stök och folk snor saker, blir arga på varandra, jag får dåliga presenter, jag har sönder saker.
Viktor, det här är ju liksom inte riktigt på alla andra, det är nästan bara på dig. Du stod ju och mobbade Jennifer där borta. Det är sant, det gjorde jag. Jag har haft jätteroligt. Men för att, jag erkänner, det har varit ganska stökigt och tjafsigt under den här uppesittarkvällen. Kanske lite för mycket än vad julen hör till. Men då tycker jag att vi gör någonting som liksom sammanfogar oss och gör oss till en enda stor härlig familj just nu. Och det är att leka en klassisk lek tillsammans. För det gör man ju alltid på jul när man försöker få timmarna att gå. Man leker, lekar och spelar spel. Okej. Och nu ska vi Joel, leka... jag vill bara säga, men det är fortfarande en tävling väl? Vi leker en lek, men det är en, alltså, en tävling på blodigt allvar. Det är en tävling. Okay, det är en tävling. Så att vi kommer att leka en klassisk lek och det kommer fortfarande vara tävling. För att ni står ju, lika mellan Emil och Viktor i dagens sista tävling. Som är charader. Och till min hjälp har vi inga mindre än Jonathan och Saga! De ska göra några charader var och den som gissar rätt på charaden får ett poäng. Och ska vi köra? 5? 20. 5 charader. Det är för många. Här gör vi precis som man brukar göra när man kör charader. Man bara säger. Så ingen julegossen? Nej, verkligen inte. Så du har gett upp... är julegossen då? Då säger man det. Då... Säg det de gör bara. Okej. Okay. Okay. Charader. Kommer du göra? Men de gör inte det än. Nej. De kommer. De kommer göra. Gör vi det här tillsammans? Hur funkar det här? Inte prata. Ja, men har vi har inte fått några instruktioner. Ara, gör de det här tillsammans eller? Ja, ni ska samarbeta. Ni ska göra charaden tillsammans. Joel, jag trodde det här var din uppesittarkväll. Alltså, är det inte du som har planerat allt det här? Jo, det har jag. In i minsta detalj. Varför kan du inga detaljer då? Ska vi... Vill du... Du får... Så kör vi charaden nu. Nu kör vi! Ska vi ta en lapp och... Exakt. Okej, men jag håller i den här då. Vet du vad, jag känner att jag vill hålla. Jag Joel, det är deras grej. Ska Joel göra charader? Får inte vi välja i alla fall? Okej, ni får välja. Men samtidigt, jag vill också se vad det är. Så jag kan säga om... Ja, då kan jag kolla. Okej. Jesus Christ. Ingen reaktion då. Okej. Herregud. Okay. Är det? Ja, oh, nej. Oops. Nej. Det här är för gud. Okej. Kolla ut den. Är det här charaden? Saga? Jag? Saga? Åtta boxar. Åtta ord. Det är för många. Saga, boxar. Knockout. Saga slår. Jonathan. Tanden. Saga slår framtänderna. Ur. Saga slår ur framtänderna. Saga slår ut en tand. En framtand. Heter det så? Framtand? Är det ett ord? Ja, det känns som det. Okej, ja. Saga slår ut en. Framtand. Nej, jag måste också säga. Okej. Saga slår ut. Är det rätt? Saga slår ut. En framtand. Saga slår ut en framtand. Emils framtand! Saga slår ut Emils framtänder. Dit är stämmen. Saga slår ut Emils tänder. Rätt. Men det är mycket mer än så. Ja, mer? Saga slår ut Emils tänder. Men han slår tillbaka. Under. I. Va? I rutan. I en boxningsmatch. Emil Sandgren! Ja! Ja! Saga slår ut Emil Sander. I en boxningsmatch. Jävlar! Jävla långt. Jag fick för mig att det var en framtid. Så bara, men det var inget med en. Du står lite, den är så otroligt långt. Ja. Okej, nästa! Ja.
Emil! Yeah! Emil satte den! Men det är inte det jävla ska jag, Viktor. Jag kom på det helt själv. Jag satte ju Saga slut ut Emils framtänder. Och jag använde mig. Jag tog inte hjälp av det någonting. Ja. Nästa. Välj nästa. Jag tror att det är bra att jag sitter och håller kvar. Jag kan säga något. Och bara, nu har ni skit liksom. Men man måste komma ihåg vad det står. Det är så mycket. Mm. Och det är typ 18 ord. Okej, okay, sju ord. Sju ord, det tog jag. Därför du får inte använda den informationen, nej, för okay. det var min Men då gissar jag på sju. Joel. Stämmer. Saga. Jonathan. Joel, du får inte... Låt dem göra det själva. Det är Joel och Saga är rätt. Ja. Joel, Saga, Jonathan. Joel sa att jultomten. Joel. Det gör ju ingenting. Ni måste ju göra en charad. I just want to be cool. Va? Ni är I just want to be cool. Joel, Saga, Jonathan är I just want to be cool. I just want to be cool. Joel och Saga skjuter. Nej. Filmar. Producerar. Joel och Saga filmar. Joel och Saga snor. Tar. Leker. Joel och Saga tar. Jonathan. Tar I just want to be cool. Tar pokalen. Tar skurkarnas skurk. Men ni gör ju bara så här. Lyfter över. Tar skurkarnas skurk. Tar en bok. Tar. Lyfter över. Tar boken. Men ni. Tar över. Ja, Joel sa att Jonathan tar över Ice Cold. Ja! Ja, du sätter den. Ja. Nej. Ja. Ja. Yes. Jag har skulle klivit in. Bra! Vi fortsätter. Jag tänkte på ocket där. För förut sa ni först hade bara Joel sa. Ja, men man kommer väl till det sen liksom. Ocket skjuta upp. Ja, när man fattar. Ja. Det var svårt visualisera. Det var svårt. Tar över. Nej, fan. Inte glad. Kom det per automatik bara. Ja. Det ligger lika! Alltså den här uppesitta kvällen har aldrig varit så här spännande. Det är helt galet hur det alltid blir så här. Ja, nu kör vi! Jesus Christ, det är så starkt. Hur många ord? Ja! Hur många ord? Nej, jag ser inte. Tyst! Sex ord, det säger jag. Pinsamt. Joel. Ni pekar ju bara, skriver. Joel är galen. Joel tar. Och Joel ger. Nej. Det gör jag sannoliken. Joel tar. Joel får. PlayStation. Joel får dåndimpen. Joel får en. Autograf. Kontrakt. Joel får ett brev. Av jultomten. Joel får fiske... Joel får ett brev från Hogwarts. Ja! Är det här? Jag tror att det var. Men det var ju Hogwarts. Jag ser. Shit, vad sjukt. Det är ju Hogwarts. Ja, men det var uppenbart. Okej, det står... Det var rätt. Ja. Yes! Det står 2-1 till Emil. Jajamän. Det är mycket med Joel. Ja. Vem är det som har skrivit det här? Är det Joel? Jag kan vara något annat. Ja, nästa. Jonathan. Ja. Oh, vilken bra. Kommer det bli? Bra. Oj. Ta det lugnt. Det kommer vara Joel. Förlåt. Gud vad. Okej, vänta det här. Hur går? Okej, Joel. Nej. Viktor, Emil. Jultomten. Går. Jonathan. Jonathan. Förstör. Jonathans slåss. Saga förstör för Jonathan. Ja, men sen är det jättemycket emellan där. Saga förstör. Ja. Saga. Jonathan. Går. Och klipper. Saga förstör. Alltså... Jonathan går och klipper, men Saga förstör. Det är ett ord som saknas. Vänta. Jonathan. Går. Är det bra utan nu? Jonathan. Går. Oh, nej, Jonathan klipper. Ja, precis. Alltså, han... Jonathan.
Är det en form av gård? Eller är det en ord för gård? Jonathan åker. Jonathan är och... Jag måste tänka... Läs lappen igen. Det känns som att du har glömt bort vad det är. Det är just ett ord som är... Peka på vilket ord. Det är ett jättesvårt ord att dra i charad alltså. Aha. Men det hör ju bara med meningen. Är det en typ av... Det är inget... Är det ett verb? Ja, det är man gör. Ja, det är ett verb. Okej, Jonathan... Vad är det Saga för någonting? Det känns som Saga förstör. Saga förstör för Jonathan som klipper. Saga... Saga förstör Jonathans klippning. Saga... Det är två ord ni inte har med i den meningen. Sen sitter de. Annars är den där. Hur ska man säga det ordet? Det är två ord som saknas. Mm. Men det är bara att fortsätta. För det är det enda man kan göra. Ja. Det är sant, Saga. Det enda man kan göra i livet är att fortsätta. Bra, Jonathan. Jättebra. Jo, slår. Golf. Men nu kommer de... Det är ett värld vi är ute efter. Ror. Uppgiven. Försök visa samma grej fast du sitter... Utslagen. Jag vill säga, det förstår du... Du har försökt någonting men misslyckas och sen är det bara jag, Jonathan försöker. Ja. Klippa men Saga försöker. Ja, det är ett ord som saknas. Jonathan försöker klippa men en Saga förstör. Men då. Nej. Jonathan försöker. Det är rätt. Jonathan försöker klippa ett klipp. En video. Ja! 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 Men. Oh my god! Ja. Men det, alltså, de är så långt. Försöker. Jag har aldrig varit med om så sjuka. Men Eiffeltornet. Då har vi kommit fram till... uppesittarkvällens höjdpunkt och kanske till och med julens höjdpunkt också. Det är nu vi ska se vem av Emil och Viktor som blir den stora julegossen. Och det är ju olidligt spännande eftersom det är lika. Och den här charaden kommer att avgöra allt. Alltså det är sjukt att det alltid blir så här in i sista sekund på videon. Att det alltid blir exakt lika. Så att jag kan knappt bärga mig. Vem är det som kommer att ta hem pokalen och titeln som jule, den stora julegoss? Ja? Ljuset. Ljuset. Awe, wa. We did a boom boom. Jag måste... Vad är det som händer? Nej! Jag måste bara... Han är en snygg gosse, Joel. Nej! Det är hemligt det där. Ta den där. Får jag välja? Kan jag få välja? Får jag välja? Kolla först vad det står. Välj inte utan mig! Nej, inte kolla i förväg. Nej. Jag gör inget. Det var den sista vi hade. Emil! Vi ska ha en... Emil, varför vill du förstöra det här för mig? Vi måste ha en när vi tänder ljuset också i början av... Whoops! Hur många har vi? Det bröts. Tre. Hoppsan. Jag vill du också göra. Nej! Jag vill bara att, inte att uppesittarkvällen ska ta slut. Men det är, du tar ju slut på den. Nej, nu drar jag ut på den. Du tar slut på den. Ja, skulle vi köra paraden? Ska vi, men alltså, ta det lugnt! Ta det lugnt! Okej, nej, men det där var faktiskt omoget. Så nu låter du det här ljuset vara. Då känner han... Snart går jag hem. Jo, du ska...
Så, då kör vi charader. Den sista charaden, finalen. Hej, hej och hå. Kör vi. Ja. Emil, sluta, jag har min hand. Alltså typ inte. Den privilegien har du fått blivit av med. Så. Så jag väljer. Ska jag välja en? Om jag tar den här då. Ja. Ska vi se vad vi står. Om inte den här är bra så kommer jag fan. Vad händer då för? Men sluta läsa högt. Ska det här vara det som avgör alltså? Nej. Jag måste kolla på en annan alltså. Den här var tråkig. Ja! Kör ni den? Fem. Nu byter ni. Nej, men den läser vad som. Nej, den var tråkig. Den kanske. Ja, den här är bra. Den här är bra. Den här är mycket, den här är ju mycket roligare. Läs den här och säg att den inte är rolig. Okej, jag ska läsa den här. Ja, de har valt den rolig. Ja, det är kul med jobbigt. Nej! Jo! Och det är långa, komplicerade ord. Jag är redo. Men hur? Här, ge mig. Det var faktiskt Joel som valde den. Du får inte, ska du vara med nu? Nej, sluta. Du måste röra, vi måste röra. Okej. Vi får inte peka på... Inte peka? Inte peka. Men det är alltså någon av oss. Okej, okej. Joel? Joel gör grimaser. Okej, nu letar. Jag kommer säga till när ett ord stämmer. Leta. Är det här för dem? Nu letar vi på riktigt. Okay. Ja. Nej, skit i det. Hatt. Guldgranen. Guldgranen stämmer. Ett ord. Nu var åtta kvar. Guldgranen. Guldgranens skägg. Guldgranen äter. Mun. Guldgranens kinder. Va? Guldgranen går. Vad har du på? Guldgranen dansar. Glad. Jag Guldgranen. Vet vad det här är. Guldgranen filmar. Guldgranen musikvideo. Ja, men det är ju... Jonathan gör något. Guldgranen sol. Vad gör du, Guldgranen filmar. Guldgranen filmar. Jaha. Drake. Ja. Guldgranen Drake och Post Malone. Guldgranen filmar. Drakes skägg. Guldgranens hatt. Guldgranen, Ara. Bra, Viktor, bra! Det är någon här inne som är lik Drake, liksom. Okej, okay, guldgranen och Ara. Nej. Guldgranen, Ara. Ara vill ge en ny hatt till guldgranen. Du är inne på rätt spår. Guldgranen får en ny hatt. Guldgranen tar en ny hatt. Guldgranen tar Aras skägg. Nu har jag glömt. Jag måste också läsa vad det står på det. Jag kommer inte ihåg. Nu måste vi göra det här. Nu måste vi strukturera upp det här. Ja, men jag vill också se. Jag gillar inte det du kommer fram. Ja, just det. Ja. Ni måste komma till den. Ja, just det. Ifall vi bara går så här. Guldgranen, det är där vi börjar. Guldgranen får, tar, guldgranen snor. Okej. Guldgranen. Fundera. Tänker. Guldgranen är frustrerad. Knuffar. Slår. Guldgranen puttar. Guldgranen stäbar. Hämnas. Ja! Guldgranen hämnas på Ara. Guldgranen hämnas sin hatt. Guldgranen hämnas på Ara. Stämmer. Guldgranen hämnas på Ara för att han tog hans hatt. Snodde. Guldgranen hämnas på Ara för genom snod. Eftersom guldgranen hämnas på Ara. Jag blir också så här bara vad är det här för mening? Guldgranen hämnas på Ara. Ah, just det. Och snor han satt. Snor. Tar han satt. Guldgranen hämnas på Ara och tar. Vad gör du nu? Och äter. Och men nu vet jag inte. Oh my god, vad är det här? Häst. Får en ny hatt. Får hatt. Får sin hatt. Får tillbaka sin hatt. Ja. Nej, men vad? Ja. Guldgranen hämnas på Ara och får tillbaka sin hatt. Nej! Ja! Nej! Det här betyder... Var det Emil som tog hem det? Vänta! Det betyder ju... Emil har vunnit årets uppesittarkväll och är den stora julegossen! Tack så jättemycket för att jag fick äran att bli den stora julgoss... Gullegossen.
Årets julpojke. Jag vet inte. Är det här vi har tävlat om, Joel? Julpojke. Ja, just det, det är inte julgosse, det är julpojke. Ja, just det. Ja. Årets men största vadå, julpojke. Jag vill inte vara julpojke. Jag vill vara julgosse. Det låter... Ja, jag menade när jag sagt julgosse menar jag julpojke. Det låter värre. Bra jobbat, Emil. Bra jobbat. Yes, jag vann. Pokalen är min. Yes. Jag vann. Och det är julbjörnen! Han är tillbaka! Julbjörnen! Men vad är det här? Fan vad nice! Han måste ändå erkänna att det är ganska bra moves faktiskt. Nu blir det till och med jag lite sticking glad. Sticking out that gut for the Rizzler! Nej, vänta! Ska julbjörnen avslöja vem han är? Va? Nej! Nej, det är julbjörnen. Julbjörnen är ju julbjörnen! Men, kom igen, det finns ingen julbjörnen. Som dör sig där under. Shake that thing! Nej! Det är hälsoexperten. Det är hälsoexperten djupgörna. Nu när hälsoexperten ändå är här så kan vi passa på att ställa en fråga. Nu är det ju juletid och i juletid då äter man ju väldigt mycket julbord. Och då skulle jag vilja passa på att fråga dig om det finns någon hälsorisk och kanske till och med är livshotande att äta julbord flera dagar i rad. Nej. Ja, god jul. Vi haft det under denna härliga juletimma. Och vad roligt att Emil vann. Vilken stor julegosse han är. Men Viktor är ju fortfarande en liten julegosse. Tack för att ni tittat under hela den här uppesittarkvällen. Och tack för att ni tittat under hela året på oss i I Just Want To Be Cool. Vi är tillbaka igen nästa år med ännu mera skojigheter. Och glöm såklart inte att gilla och prenumerera. Och så vill jag såklart önska er alla en riktigt god jul.